Mossa på er alla människobarnen. Och kommer ni ihåg att nu hade ni Solgersson nått till sjön Siljan i Dalarna. Och han var ute och såg på massa braser som de tände runt om i hela Dalarna. De barnen hade samlat ved och ris och sånt som de brände. Och alla samlades och sjöng tillsammans. Och de vuxna hade folkdräkter, eller ja, de hade konstiga dräkter, tyckte Nils i alla fall. Och de samlades runt eldarna och talade om gamla tider. Han smög fram till en grupp som satt vid en eld och talade om gamla tider. De berättade hur de hade haft i sina unga år, när de hade måst vandra långa vägar ut till andra landskap för att genom sitt arbete skaffa bröd till hemmet. Han hörde flera berättelser, men det som han sedan bäst kom ihåg var vad en gammal kvinna hade upplevt. Myrkerstins berättelse. Far och mor hade en liten gård i Östbjörka, men vi var många syskon och hårda tider var det. Så att när jag hade blivit 16 måste jag vandra hemifrån. Vi drog då och stadet 20 ungdomar härifrån Rättvik. Det var 1845, den 14 april, som jag för första gången gick till Stockholm. Till matsäck hade jag några kakor bröd och en kalvbog och lite ost. 24 skilling var hela reskassan. I skinnsäcken hade jag lagt in den andra maten som jag fick med mig och skickade den i förväg med en skjutsbonde jämt en omgång arbetskläder. Så gick vi då alla 20 vägen åt Falun. Vi brukar gå 3 och 4 mil om dagen och till Stockholm kom vi på 7 dagar. Det var annat det än att få sätta sig på tåget som kullorna nu gör och bara åka dit så orimligt bekvämt på en 8-9 timmar. När vi kom in i Stockholm ropade folket till varandra: "Se, nu kommer Dalaregementet." Det lät också som ett helt regemente skulle ha marscherat fram när vi vandrade på gatorna med våra högklackade skor, där skomakaren hade slagit in inte mindre än 15 stora spikar. Det hände allt att flera av oss snavade och föll omkull därför att vi var ovana vid de kullriga gatstenarna. Vi tog in på ett dalkvarter som hette Vita Hästen och låg vid Stora Badstugatan på Söder. Morafolket bodde vid samma gata i ett kvarter som hette Stora Kronan. Nu var det bråttom, ska jag säga, att söka förtjäna något. För det var bara 18 killing kvar av de 24 som jag hade hemifrån. En av de andra kullorna sa att jag skulle gå till en ryttmästare som bodde vid Hornstull och fråga efter arbete. Jag fick stanna hos honom och skulle gräva och plantera i hans trädgård i 4 dagar. 24 skilling fick jag i dagspenning och maten skulle jag hålla mig själv. Bara lite hade jag råd att köpa, men herrskapets små flickor som såg hur klent det var sprang in och begärde mat åt mig i köket, så att jag fick då äta mig mätt faktiskt. Sen kom jag till en fru vid Norrlandsgatan. Där fick jag dåligt kvarter och råttorna tog både hettan och halsduken och åt hål på skinnsäcken min, så att jag måste laga den med ett gammalt stövelskaft som jag fick. Där hade jag inte arbete längre än 14 dagar och sen måste jag vandra hem igen med 2 riksdalers behållning. Jag tog vägen över Leksand och låg i en by som hette Rönnäs ett par dagar. Där minns jag att folket kokade välling av sammanmalet havremjöl med sådor och agnar. Ja, de hade inte annat och det fick smaka. Det fick smaka i hungersnödens dagar.
Ja, det året var inte mycket att skryta av. Men jag fick slita ändå värre nästa år. Så jag måste ge mig av ut igen, för annars hade de inte fått något att leva av där hemma. Jag fick följa med två kullor till Hudiksvall, och dit var det 24 mil. Hela vägen var vi tvungna att bära skinnsäcken på ryggen, för nu hade vi ingen skjuts. Vi hade tänkt att vi skulle få trädgårdsarbete, men när vi kom fram låg snön hög överallt, så att inget sånt arbete fanns. Då gick jag ut åt landsbygden och bad dem så vackert i bondgårdarna att de skulle ge mig något att syssla med. Kära söta, vad jag är trött och hungrig. Och jag var trött och hungrig innan jag kom till en gård där jag fick stanna och karda för 8 skilling om dagen. Men se längre fram på våren fick jag arbeta i trädgårdarna i stan, och där stannade jag till juli. Men då blev hemlängtan så stark att jag gav mig av till Rättvik. Jag var ju bara 17 år, kan veta. Skorna hade jag slitit ut så att jag fick gå 24 mil barfota. Men jag var glad ändå i mitt hjärta. För nu hade jag hela 15 riksdaler i besparingar. Och åt mina småsyskon hade jag med mig några hårda vetebullar och en strut med sockerbitar som jag hade sparat ihop. För när någon gav mig kaffe med 2 bitar socker till, så gömde jag alltid den ena. Här sitter ni nu kullor och vet inte hur ni borde tacka er Gud som har gjort bättre tider för oss. Det var så att det ena nödåret följde det andra på den tiden. All ungdom i Dalarna var tvungen att resa bort för att skaffa pengar. Jag gick nästa år, det var 1847, till Stockholm igen och fick arbeta vid Stora Hornsbergs trädgård. Där var vi flera kullor och nu hade vi något bättre dagspenning, men spara fick vi göra i alla fall. Vi plockade i trädgårdslanden gamla spikar och ben och sålde i lumpboden, och för pengarna köpte vi sådant där stenhårt ankarstockar som de bakade åt knäktarna på kronobageriet. I slutet av juli gick jag hem igen för att hjälpa till med skörden. Denna gången hade jag 30 riksdaler i besparingar. Nästa år måste jag om igen ut för att förtjäna. Då kom jag till Stallmästargården utanför Stockholm. Under den sommaren blev det fältmanöver på Lagårdsgärdet, och jag blev skickad av källarmästaren att passa upp vid ett kök som han hade i en stor rustvagn. Aldrig glömmer jag, om jag så blev 100 år, den gången när jag fick blåsa låtar på vallhornet där ute på gärdet för kung Oscar den förste. Och han skickade mig en hel 2 riksdaler till belöning. Sen var jag flera somrar och rad roddarkulla vid Brunnsviken och rodde mellan Albano och Haga. Det var min bästa tid. Vi hade vallhornen med i båten, och ibland tog passagerarna årorna själva för att vi skulle blåsa för dem. När så rodden var slut om hösten gick jag uppåt Uppland på tröskning i bondgårdarna. Fram emot jul brukar jag komma hem med sådär en 100 riksdaler. Och så hade jag förtjänat säd på tröskningen som far sen hämtade på vinterföret. Ja, ser ni, om inte jag och mina syskon hade kommit hem med våra slantar, så hade det inte funnits något att leva av. För säden från den egna jorden, den var för det mesta slut vid jultiden. Och potatis odlade folk bara lite av på den tiden. Det var då att köpa säd hos handelsmannen, och när rågen kostade 40 riksdaler tunnan och havren 24, så fick man allt lov att hushålla. Jag minns att vi flera gånger gav bort en ko för en tunna havre. Vi bakade havrebröd med finhackad halm i på den tiden. Det var inte lätt att svälja sådant där halmbröd, ska jag säga. Man fick dricka vatten mellan var tugga för att det skulle gå ner. Så där höll jag på att vandra ända till det året då jag gifte mig
Och det var 1856. Se, Jon och jag, vi hade blivit govänsfolk i Stockholm. Och jag var liksom lite fruktande i mitt sinne när jag drog hem om åren att Stockholmsjäntorna skulle vända hans tankar från mig. De kallade honom Vackra Myrjon och den granna dalkarn. Det visste jag, men han bar ingen falskhet i sitt hjärta. Och när han hade sparat nog så blev det bröllop av. Sen var det glädje och ingen sorg under några år. Men det varade inte länge. 1863 dog Jon och jag stod ensam med 5 små barn. Men det blev inte så illa för oss ändå, för nu hade det börjat bli bättre tider i Dalarna. Nu fanns det gott om potatis och gott om säd. Det var skillnad mot förr i världen. Jag skötte själv de små jordbitarna som jag hade ärvt och jag hade en egen stuga. Så gick år efter år och barnen växte upp. De är välbärgade, de av dem som nu lever. Gudskelov. De kan inte riktigt tänka sig hur knappt om brödet det var för Dalarnas folk när mor deras var ung. Den gamla tystnade. Medan hon hade talat hade elden brunnit ner. Och nu reste sig alla och sa att det var tid att bryta upp. Pojken begav sig åt stad utåt isen för att söka reda på reskamraterna. Men medan han sprang ensam i mörkret ljöd för hans öron en vers som han nyss hade hört sjungas från bryggan. I Dalarna bodde, i Dalarna bor bland armod en trohet och ära. Sedan var det något som han inte kom ihåg, men slutet på visan mindes han. De blandat med bark inte sällan sitt bröd, men mäktiga herrar dock funnit sitt stöd hos fattiga människor i Dalom. Pojken hade inte alldeles förgätit allt det som han hade hört om sturarna och Gustav Vasa. Och han hade alltid undrat varför de skulle söka hjälp just hos dalkarlarna. Men nu kunde han förstå det. För i ett land där det fanns sådana kvinnfolk som den gamla där borta vid elden, där måste ju karlarna vara rent omöjliga att få bukt med, tänkte han. Och nu kommer vi till kapitlet XXXII, alltså 32, X10, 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 10, 10, 10 är 30 och 1 och 1 är 2 och det blir 32. Och det kapitlet heter Vid kyrkorna. Och nu har det blivit söndag den 1 maj. När pojken vaknade nästa morgon och gled ner på isen kunde han inte låta bli att skratta. Det hade kommit en mängd snö under natten och kom allt jämnt. Hela luften var full av vita flingor som var så stora att man kunde tro att det hade varit vingar åt ihjälfrusna fjärilar innan de föll. På Siljan låg snön flera centimeter hög. Stränderna var vita och vildgässen hade så mycket snö på sig att de såg ut som små drivor. Då och då rörde eller yxa eller kaxi på sig, men när de såg att snöfallet fort heter det, skyndade de sig att gömma huvudet under vingen på nytt. De menade nog att i ett sådant väder kunde de inte ta sig något bättre för än att sova. Och det gav pojken dem rätt i. Några timmar efteråt vaknade han vid kyrklockorna i Rättvik, att de ringde till gudstjänst. Nu hade det slutat snöa, men det blåste hårt från norr och ute på sjön var det bitande kallt. Han blev glad när vildgässen äntligen skakade av sig snön och flög mot land för att skaffa sig mat. Den dagen var det konfirmation i Rättviks kyrka och läsbarnet som hade kommit i god tid stod i små grupper på kyrkvallen och samtalade.
De var alla klädda i sockendräkten och deras kläder var så nya och brokiga att det lyste långa vägar av dem. Kära moracka, flyg långsamt här, skrek pojken när vildgässen närmade sig kyrkan, så att jag får se på ungdomen. Detta tyckte visst förargåsen var rimligt begärt, för hon sänkte sig så mycket hon kunde och for tre gånger runt om kyrkan. Det är inte så lätt att säga hur de togs ut på nära håll, men när pojken såg de unga gossarna och flickorna så där uppifrån tyckte han att han aldrig sett en sådan härlig ungdomsskara. Inte kan jag tro att det finns finare prinsor och prinsessor i kungens slott, sa han för sig själv. Det var inte lite snö som hade kommit. I Rättvik täckte den alla fält. Och Akka var inte i stånd att finna något ställe där hon kunde slå ner. Då besinnade hon sig inte länge utan flög söderut mot Leksand. I Leksand hade som vanligt är om våren de flesta unga rest bort för att söka arbete. Det var mest gammalt folk som hade stannat hemma i socknen, och när vildgässen kom flygande vandrade en lång rad av gamla gummor genom den ståtliga björkallén som leder fram till kyrkan. Det kom på den vita marken mellan de vitstammiga björkarna i snövita fårskinskoftor, vita skinnkjolar, gula eller svart- och vitrandiga förkläder och vita hettor som slöt tätt om det vita håret. Kära moracka, sa pojken, far långsamt här så att jag får se på gammelfolket. Detta tyckte visst förargåsan var en rimlig begäran, för hon sänkte sig så långt hon vågade och for tre gånger fram och tillbaka över björkallén. Inte är det lätt att säga hur de tog sig ut på nära håll, men pojken tyckte att han aldrig hade sett gamla kvinnor se så kloka och värdiga ut. De här gamla ser ut som om de hade kungar till söner och drottningar till döttrar, sa pojken för sig själv. Men i Leksand var det inte bättre än i Rättvik. Det låg tjock snö överallt och Akka såg ingen annan råd än att fortsätta söderut mot Gagnef den här gången. I Gagnef hade de begravt en död före gudstjänsten den dagen. Liktåget hade kommit sent till kyrkan och sedan hade det dragit ut på tiden med jordfästningen. När vildgässen kom farande hade inte alla människorna hunnit in i kyrkan, utan fler kvinnor gick ännu kvar på kyrkogården och såg på sina gravar. De var klädda i gröna liv med röda ärmar, och på huvuden hade de kulörta dukar med bråkiga fransar. Kära moracka, flyg långsamt här så att jag får se på bondhustrarna, sa pojken, och detta tycktes nog vildgåsen var en rimlig begäran, för hon sänkte sig så långt ner som hon vågade och for tre gånger fram och tillbaka över kyrkogården. Det är svårt att säga hur de tog sig ut på nära håll, men när pojken såg kvinnorna så där uppifrån mellan kyrkogårdens träd tyckte han att de var som de vänaste blommor. Det är allesammans som om det hade vuxit på en örtasäng i kungens trädgård, tänkte han. Men inte i Gagnef heller fanns det ett enda bart fält, och vildgässen hade ingen annan råd än att fortsätta söderut mot Floda. I Floda satt folket inne i kyrkan när vildgässen kom flygande. Men det skulle bli kyrkvigsel den dagen efter gudstjänstens slut, och brudföljet var uppställt ute på kyrkbacken. Bruden stod med guldkrona över utslaget hår och var behängd med smycken och blommor och brokiga band, och allt sammans var så grant att det gjorde ont i ögonen när man såg på henne. Brudgummen gick i blå långrock, knäbyxor och röd mössa. Brudtärnorna hade liv och kjolkanter broderade med rosor och tulpaner. Föräldrar och grannar gick med i tåget i sina brokiga sockendräkter. Kära moracka, sa tummeliten igen,
flyg nu långsamt här så jag hinner se på ungfolket. Och förargåsen sänkte sig så långt hon vågade och for tre gånger fram och tillbaka över kyrkbacken. Det är svårt att säga hur de tog sig ut på nära håll, men så som pojken såg dem uppifrån tyckte han att så ljuv brud och så stolt brudgum och så ståtlig brudskara kunde inte finnas på något annat håll. Jag undrar om kungen och drottningen är finare där de går i sitt slott, tänkte han för sig själv. Men här i Floda fann vildgässen äntligen nakna fält så att de inte behövde fara längre för att få sig mat och få beta utav gammal säd som hade fallit utav stråna då skörden hade gjorts i förra hösten.